Hej och välkommen till ett nytt avsnitt. John Collin heter jag och idag tänkte jag prata om den frågan som nästan kommer upp mest på mina videos där jag har egna produkter och visar, är det värt att köpa den? Och idag handlar det då om Iron X som de flesta vet att jag har haft sedan releasedagen den 3 november. Och jag tänkte nu ge mina åsikter om det och till att börja med så är det en väldigt svår fråga att liksom kunna svara ja eller nej på. Så det är anledningen till att jag gör den här videon så får vi den liksom ut till alla på en gång. Så vissa personer föredrar en större mobil. Vissa kanske tycker den är liten, andra kanske tycker den är stor. Så redan där så liksom är det svårt att veta liksom vad folk och något kommer att tycka att det är värt att köpa den eller inte. Så ni måste ju själva tänka på vilka liksom aspekter är det viktiga för er. Är det kameran, är det skärmsleken, är det pixelestheten, byggkvaliteten, designen, om det är en iPhone eller Android. Så kan ni få liksom väldigt olika svar från olika personer. Vad de föredrar. Så det bästa som jag rekommenderar alla det är liksom att gå och kolla i affärer och kolla om det finns någon produkt att testa. Låna vänners telefoner så får ni en första bra uppfattning där. För man lär sig ganska mycket att bara hålla på med mobil. I kanske 10 minuter eller vad som helst. Och känna av kvaliteten, hur bra den är, responsiven är, om det laggar någonting och så vidare. Så testa den innan. Men jag tänkte berätta lite vad man får för de här pengarna. Så det finns ju då två olika prisklasser på iPhone X. Så det är då antingen 64 GB-modellen som den här är. Som kostar 11,5 och sen är det 256 GB-modellen som kostar lite över 13 000 tror jag. Så det är väldigt mycket pengar för en mobil. Och helt enkelt liksom någonting man måste ha i beaktning när man köper den här mobilen. Om ni inte tycker att en mobil är värd 13 eller 11,5 tusen så är det klart den inte är värd att köpa då för er. Men för andra som tycker det liksom, vill jag lägga ut lite extra för att få den här pass kvaliteten. Och just för att få en iPhone som oftast är dyrare än andra mobiler. Så kan det mycket väl vara värt det. Men det som gör det värt för mig kan jag säga. Det är just, vi kan börja med skärmen. Det är väldigt bra skärm. 5,8 tums minimalistiska kanter runt omkring. Även fast den har flera öppen där. Men det tycker jag bara liksom en detalj som gör att den gör den här telefonen unik. Så fort man ser den här så ser man ju då att det är en iPhone 10. Och den sticker ut från mängden med andra mobiler. Och väldigt bra pixeldensitet, väldigt bra färger, väldigt verklighetstrogna och väldigt responsiv också. Så plus stort plus för skärmen. Sen då byggkvaliteten. Det är mycket på en mobil att känna att alla knappar liksom sitter fast. Att allting funkar när man trycker och den liksom är lätt. Och den känns inte som den liksom går att böja på något sätt. Utan väldigt hög byggkvalitet. Det gör det också värt för mig. Sen har vi då kamerorna på baksidan. Det är en dual camera setup. Så man får ju tänka då att det är två kameror man får för det priset också. Så man får det optisk zoom gånger två. Det kan utnyttja de här två kamerorna när det finns att kolla med djupet i bilderna med att ta fokus på personen och blurrigt i bakgrunden. Bland annat kan det med två kameror. Liksom allmänt snygg design också. Det är någonting också som är liksom väldigt personlig tycker där, vad man själv tycker. Det här är definitivt den bästa iPhonen som finns ute just nu. Så om ni vill ha den bästa iPhonen så är det här en alternativet i princip. Det finns iPhone 8, 8 Plus, men då går vi tillbaka till de här äldre designen som de har kört sedan iPhone 6. Just med de här, ni vet ju den med aluminiumkroppen och de tjocka kanterna där. Det fortsätter 7, 7S, eller inte 7, men 8 gick det ni upp till. Så det här är en helt ny design på väldigt många år som Apple har då satsat på sin nya iPhone. Vilket liksom, det är också värt att få en förnyelse i segmentet som jag tycker är bra att köpa den. Batteriet räcker en hel dag. Jag har gjort en video om hur man kan få längre batteritid av det. Så liksom de här aspekterna jag pratar om nu. Tycker ni att de är viktiga så har ni den där. Tycker ni det är värt att lägga 11,5 för de aspekterna av skärmen och kameran och så vidare. Eller tycker ni inte det? Det får ni liksom själva bilda en uppfattning om. Jag är definitivt inte missnöjd och tycker det är definitivt värt för mig att köpa den här. För jag har haft väldigt stort nöje av den. Och även liksom väldigt snabb. Apple är liksom världsledande på deras processorer. Så inget lag alls att liksom diskutera där. Så finns det billigare mobiler som kommer nära iPhone 10? Definitivt. Vi har Note 8, vi har Galaxy S8 här som man kan få för strax över 4000 tror jag nu. Säkert under mellandagsrean också. Kan det gå ner kanske mera. Men vill du ha en iPhone, vill du ha den bästa, eller vill du bara ha en allmänt bra mobil där de flesta grejerna är liksom bra, så är det här kanske mobilen för er.
Sen är det också värt att nämna då att den har trådlös laddning, den ställer även snabbladdning. Det är dock grejer man måste köpa tillbehör till för att kunna utnyttja de här. Vilket också kan lägga på priskostnaden där. Vilket på många Android-modeller hänger med utan extra kostnad. Men det var väl typ det. Jag hoppas ni har fått en liksom så här snabb uppfattning om att det, liksom det går liksom inte för mig att besvara om den är värt att köpa för er. Utan det är någonting ni måste själva liksom fundera på, vad ni är beredda att lägga pengar på. Vad ni vill ha för kvalitet för de pengarna och hur mycket ni får för dem. Så det var väl allt för den här videon. Jag hoppas ni har fått ett någorlunda bra svar i alla fall från mig nu. Hoppas vi hörs igen imorgon. Prenumerera jättegärna, annars hörs vi. Hejdå!